Halli, hallå och välkommen till ett till avsnitt av Tone i söker. Hej på er och välkomna till mig och en aningen för ekofylld lokal. Jag pratar med telefon här, som mikrofon. Hej på er, ja. Jag vet att det ska bli någorlunda bra ljud, men det är dags för ännu ett avsnitt av Tone besöker. Min nya serie på kanalen där jag åker hem till en välkänd person och blir liksom runtvisad. Jag får rota i deras hem, vilket jag tycker är jättekul. Bara kolla runt i lådor och skåp och under mattor. Och nej, kanske vi inte ska göra det för att där finns inte jättemycket kul. Men jag får liksom leta runt, kolla runt och se what it's all about. Och bli bjuden på god mat och så sätter vi oss och snackar och har en trevlig stund. Den här serien görs i betalt reklamsamarbete med Vimla. Så att, låt mig sammanfatta lite grann för er som inte känner till Vimla sedan innan. What it's all about. För att det är väldigt trevligt. Men trevlig telefonoperatör. Är en mobiloperatör som för femte året i rad har blivit utsett till årets mobiloperatör. Jag spelade in en video med dem för ungefär ett halvår sedan där Sara Sjöström och jag gick igenom varandras telefoner. Daddy, come through! Who's that? Lagom privat. Vill ni se den videon så finns en länkad här under videon. Vimla känns liksom mer som en kompis än en operatör. Så till exempel på högtider, typ julafton, typ din födelsedag, så kan du få en liten present. Som till exempel kan innehålla lite extra surf. De bjuder på fria sms och samtal, har ingen bindningstid och är helt digitala. Det vill säga att allting sköts via appen eller hemsidan. Och det finns liksom alltid någon trevlig person att chatta med. Ja, och jag har en otrolig deal till er. Och den kan ni komma till om ni klickar på länken i beskrivningen. Nu ska vi ta en liten kik hur det går hos personen som jag ska hem till idag. Jag ska lämna hem till Beatrice Reimann, även känd som Beas Liv. Ja. Halloj! Jag heter Bea och idag kommer Tone på besök och jag ska bjuda på min specialitet. En svamppasta. Tone kommer om 45 minuter och jag har inte inhandlat mina råvaror. Jag har inte städat mitt hem. Första steget för det här, det blir att gå och inhandla mina varor. Jag tror typ att jag har det. Tornen kommer om 20 minuter! Det här är mitt vardagsrum. Och här står liksom våra tvättställningar. Jag har råpanik, jag vet inte om det kommer fram, men otrolig stress. Nej men snälla, varför tvättade jag strumpor igår? Det här kanske kommer gå bra. Jag har panik! Så. Stämningen på mitt hem! Det växer. Och så stänger jag igen den här dörren väldigt strategiskt. Steg, alltså det här funkar inte som en vinkel. Men jag kommer gråta. Steg 1. Hacka lök, vitlök och svamp. Hallå! Är du utanför? Ja. Ja men då kommer jag och möter upp dig. Nej men hallå! Hallå! Gud alltså jag har ju varit i din förra lägenhet. Ja. Men inte här. Oh my god, det doftar jättegott. Va? Gör det? Ja. Välkommen hem till mig. Godman, tack. Jag ber om ursäkt för min lite stressade stämning. Ja, det är absolut inget bra. Jag försöker nu att varma ner. Och det känns skönt, det känns bra när du är här. För då blir jag så här. Jag bor just nu i ett möblerat hem. Mm-hmm. Som är faktiskt, det är jag och min flickvän som hyr från min flickväns faster. Vart är hon? Hon är i Göteborg. Och hon är i Göteborg alltså, till... Alltså fasten är väl flickvän? Just nu är bara fasten. Oh my god. Oh my god, nu är det kaos. Det är kaos i köket. Okej, men jag tänker att jag kikar lite grann. Det får du absolut göra. För vad är ditt och vad är fastens? Alltså jag skulle säga tumregel är väl, alltså i princip allt är ju fastens. Ja. Men alltså du får kika på vad du vill. Alltså om du råkar gå förbi någon familjetavla så kanske du bara kan så här. Här. Döm inte allt du ser, tro inte allt du hör och säg inte allt du vet. Oh my god, so inspirational. Världens bästa farmor. Är det du eller? Tjo. Så gumman, this wig is terrible. Är det här är ett rum eller hur? Ja. Oh my god. Det här. Bea är alltså färgstarkt person. Kolla vad fint. Är det typ det här? Alltså... Ah! Damn! Det här var en vibe. Vad hittar du? Uff. Visst är de! Ja, de är otroliga. Jag köpte wow. dem nyligen. En garderob. Ändå organized. Vad har vi här?
här känns ju spontant inte som Bea och Elvira saker. Oh my god, ett barn. Jag hittar ett barn! Varför är det så verklig? Jag vet, det ser också ut som ett riktigt barn. Jag vet. Det är sjukt att låt mig berätta lite om barnet. Gör det snabbt. Det här barnet heter Tage. Jag trodde att det var en vanlig docka, men det här ser ut som ett barn. Alltså, actual child. Det verkligen blir mamma. Jag har faktiskt haft med Tage en video när jag testade vara mamma i 24 timmar. Oh my god, det är därifrån. Men vad, den här, den var ju så, den är så jävla äkta. Okej, okay, hur håller man ett barn? Jag tror man håller så här. Ja, precis. Då ska vi se. Alltså, snälla någon. Alltså, jag vill verkligen ha en balkong. Oh my god, vems rum är det här? Det var, oh my god, fler citat. Ögon kan glittra, en mun kan le, men sorgen i hjärtat kan ingen se. Wow. Älskar mig mest när jag förtjänar det minst, för då behöver jag det bäst. That hit hard. Här, oh my god. Hello. Det är roligt att jag känner att jag måste småflissa för alla hör nu. Va? Vad är det här? Men gud, jag ska väl säga att jag har ingen aning, jag har aldrig sett det där. Jag har aldrig lagt det. Det ser så suspekt. Det ser jättesus... Vad är? Andas ut. Ja. Det här ser så gott ut. Tycker du? Ja, det här är lite av min paradrätt. Jag tror jag aldrig någonsin ätit någonting som du har lagat. Nej. Det här, det ser jättegott. Nej, vad är det här någonting? Det är en svamppasta. En gräddig svamppasta med mycket parmesan. Jag är verkligen också inte den som bjuder på middag. Alltså jag är riktigt dålig på det. Så att jag har verkligen ansträngt mig för dig nu. Jag brukar vara Elvira som lagar mat. Nej, det vi brukar det är så här hälften. Men det är också roligt för att alltså jag fram till jag, innan jag träffade Lira så trodde jag att jag var en bra matlagare. Men när jag kock. Träffade matlagare, en kock. Och sen har jag insett att det är jag inte. Och jag måste liksom acceptera det. Jag är redo för det här. Okej. Skål. Skål. Men ändå. Gumman, vi har eller jag har ett sak på min telefon som vi ska börja med, tänker jag. Jag har en lista. Säg 1-7. 5. Och då är fråga 5, vad skäms du över mest på din telefon? Alltså om någon typ tar din, någon så här random person skulle ta din telefon, vad hade du varit nervösast över att de skulle gå in på? Alltså jag känner typ så här, vem som helst kan kolla i min telefon. Jag skäms typ inte över någonting jag har i min telefon. Nej, men typ inte, du skulle kunna få gå igenom mitt kameraalbum när som helst. Ah, och just det, jag brukar servera det här med rucola. Och så älskar jag att ha balsamico och salt på. 1-7. Då säger jag 2. Visa den första bilden som du taggade på Facebook. Oj, låt oss se. Det här kan ju vara vad som helst. Det är det. Det är ett collage med massa YouTubers. Det här var nog på thumbs up. Men vad är det den första bilden du taggade på fucking Facebook? Det verkar så. Jag är ju typ uppväxt med Instagram mer. Kolla på det här. Men det där är jag nu. Så fin jag. Nu kanske hon har en liten såhär deep question. Oj, en deep question. Nej, det här känns som alltså, en date. Ja, typ. Alltså gör verkligen det. För att inte jag är en set som jag förberett lite så att vi kan prata om. Det är såhär, har du hört om den där 36 questions to fall in love? Nej. Har du hört det? Eller jag har hört om det, men jag inte sett frågorna. Så det är helt enkelt att om man sitter så här, tittar på varandra och pratar. Om man skulle gå igenom alla de här 36 frågorna ska man tydligen bli kär. Men på tal om de här 36 questions to fall in love, så hade jag velat lära känna dig på djupet. Nej. Och det jag kommer fråga, eller jag fick en fråga. Och du liksom, du utstrålar confidence. Va? Ja. Och det säger jag, fattar att du kanske inte tänker på det själv. För att du bara är. För Lisa sa ju samma sak med spelet, den här samma fråga, nykter versus full. Hur
Alltså gör du någonting aktivt för att typ så här känna dig självsäker, och är det någonting som du bara har på ditt yttre? Alltså känner du dig själv alltid självsäker typ? Mm. Eller är det bara fasad? Ja, alltså för ibland kan man säga what do you do to make yourself find it Rihanna say for fucking red carpet? Pretend. Ah, oh, vad fan är det hon säger? Någonting. What do you do? Pretend. För jag hör liksom bitet kvar. Ja. Pretend. Yeah. Ja, men ja, precis. Du fattar vad jag menar. Ja, ja, ja. Jag tror att jag är ganska självsäker. Det är så himla, alltså det här är så himla sjukt. Jag tänker aldrig på det här. Och det här, jag tar det som så, det är jättefint att du säger det. Alltså, jag har aldrig reflekterat över att jag verkar självsäker typ. Eller såhär, du och Felicia har ju sagt det. Mm. Men det är inget som någonsin såhär går runt och typ tänker på. Jag försöker väl bara värna om att typ så här försöka må så bra i mig själv som möjligt. Mm. Alltså att du inte går runt och tänker på det är, alltså man gör inte det om man är självsäker, förstår du? Jag tror att det är därför du kanske inte tänker på det, för att du gör, alltså förstår du, för att det kommer naturligt typ. Mm. Istället för att gå runt och känna sig osäker. Ja, alltså jag tror så här, jag tänker ju aldrig på att jag är självsäker, men på ett sätt kan jag ju fatta, alltså så här, att jag gör saker väldigt obrytt som kanske tyder på att jag är självsäker. Alltså typ, jag gick till Paris helt själv. Tänkte inte ens på att det var typ pirrigt eller nervöst. Alltså jag bara, ja, vi kör. Det är någonting som jag har mycket i tjus med, till exempel. När jag kom in i ett nytt sällskap. Och bara... För att om jag är med någon som jag kan sitta ihop med så här, då kan ändå jag med den här personen få blomstra. Exakt, så här, hej det här, lalala. Och sen om, när jag har liksom sått ett frö och klickat med någon, då kan jag vara själv också. Men att komma in någonstans, då känner jag mig så fucking liten och bara. Men gud, jag tycker typ ofta att det kan vara jätteskönt och bekvämt att vara i ett helt nytt umgänge där ingen känner mig. Men gud, jag svarar typ inte på den här confident-frågan. Men alltså, det, jag skulle också säga att så här, det är år av att bygga upp sitt självförtroende. Jag har ju intalat mig själv om att jag är bra, om att jag är vacker, om att jag är duktig och kapabel. Men då är det kanske svaret. Ja. Att så här, det är inte en quick fix. Absolut inte. Alltså, så här är det ju att jag, fram till jag gick i typ femman så var jag sjukt osäker. Blev röd i ansiktet så fort jag pratade med någon annan än min allra bästa kompis. Jag tyckte allt var, alltså jag sa aldrig ett ord. Sen så kände jag bara så här: nej, alltså jag orkar inte gå in i rum. Alltså gå in i ett rum, gå in i ett sammanhang och känna att jag kan inte säga någonting för jag alltid säger pinsamt. Jag kan inte ta för mig för att jag är ful och äcklig. Alltså det vill säga, jag bara orkar inte. Det här kan inte vara livet, att jag ska liksom ursäkta min existens typ. Då såg jag bara en YouTube-video då när jag var typ 12 så här. Om du säger till dig själv i spegeln varje dag att du är vacker och att du är bra, så kommer man börja tro på det. Så kommer man börja tro på det. Så då började jag bara, alltså typ, hur gammal? Jag tror jag gick i femman när jag började med det. Varje morgon, varje kväll. Men gumman, det är ändå så här en väldigt låg ålder för att den klicken ska hända i ens huvud. Ja, det är faktiskt okay, helt men sjukt. Jag ska liksom börja göra så här positive self-affirmation till spegeln, för att det kommer vara bra för mitt psyke på lång sikt. Det kommer övertala mig om att jag, alltså det är så här, för min mamma, alltså gud, jag minns det så tydligt för att vi har snackat om det tidigare. Jag minns så tydligt att min mamma höll på med det här efter skilsmässan när jag var typ såhär 10-12 ish. Med self-affirmations, lalala. Och när hon, jag minns när hon berättade det här när jag mådde skit när jag var såhär 15-16. Och hon bara, men kolla dig själv i spegeln och bara prata liksom gott om dig själv. Jag bara, men first of all, hur fan ska jag göra det när jag hatar mig själv? Hon bara, men det är det som är grejen. Alltså kolla dig själv i spegeln. Och du måste alltså ställa om dig själv, om vad du tänker när du kollar på dig själv. Och jag typ bara så här garvade bort det tills jag blev äldre. Jag bara, men det makes so much, jag testade det själv och det faktiskt så här funkade. Mm. Vi jobbar ju liksom, alltså så här, vårt jobb och vi finns ju så jävla mycket på internet. Och det finns en sån himla så här fördom typ, speciellt från generationer som inte växte upp på internet och som inte skaffade vänner på internet, som inte skaffade liksom, ja, men vi har ju liksom skaffat vår inkomst och byggt våra liv genom internet på något sätt. Så himla sjukt. Ja, alltså det är ascoolt, men också det är så svårt tror jag för en äldre generation som utbildning, liksom den här typiska så här, så här bygger du ditt liv. Ja. Det är typ svårt, för att jag minns när mina föräldrar, sen jag började med YouTube, de bara okej, men vad, ja, sure, kul hobby, men skaffat jobb. Exakt. Vad, hur tror du att man säger på bästa sätt
ändrar föräldrars syn på deras barns typ elektroniska devices? Oj, bred fråga. Ja. Jag tror man måste typ så här, ja, men själv skaffa apparna, mm. själv se vad de innebär. Ja, men kanske fråga ens barn vad de följer, mm. och liksom kanske sen på egen hand, så att du inte verkar snokande, liksom kolla in så här, vad är det mina barn får upp i sina flöden, hur påverkar, alltså så här, hur känner jag av de flödena själv? Man tänker på sig telefon dåligt, digitalt inte bra, lala. Nej, men precis, alltså det är sociala medier, det är så, absolut finns det negativa sidor av sociala medier, jätteviktigt att prata om, men det finns så jävla mycket positivt. När fick du din första mobil? Jag tror jag var kanske 13. Ja, jag tror jag gick i 4. Ja, något sånt. 3. Det var någon jävla Siemens, alltså jag tror inte de har tillverkat telefonen längre, utan kamera. Det var bara så här ringsignaler som var coola typ, och det var någon, man kunde ringa och smsa. Men sms var skitdyra. Så hade man, du vet, så här, T9 när man skrev. Och fan, när man väl lärde sig så bara brrr. Men min nästa telefon hade också så här IR, så man kunde överföra spel, vet, man höll dem mot varandra. Det hade min första telefon. Oh my god, men wow. Minns du MP3 som hade en sån här liten joystick längst upp? Som var en USB-sticka. I hela. Åh nej, gud, jag känner mig gammal. Det är helt skitsamma. Jag vill bara säga, det här har varit en jättetrevlig dejt. Snälla, det här, varför känns det här så jävla dejting? Med ett tomt glas så säger vi tack. Tack. Puss och kram. Bye. Bye. Den här videon skulle stå in innan jag färgade mitt hår brunt. Ja, jag är brunhårig. Men jag glömde spela in ett outro till den, så att jag gör det här och nu. Jag hade en så trevlig middag med Bea. Jag hoppas att ni har tyckt om allt vi har snackat om och videon och allt möjligt sånt. Det finns ett exklusivt erbjudande hos Vimla här under videon, så klicka på den länken och kika in det, för att ja, vi kommer inte ångra det. Och där finns också mer info om Vimla. Så hoppas ni har tyckt om det här avsnittet utav Tone blir säker. Vi ses igen i nästa video. Puss och kram, Stefan Fahles, I love you. Bye.